utan dessutom i hemmalaget. Både Abdelkarim tidsmässigt, men får jag anta att han är lite trött då, Campos. Han har fått jobba hårt, Elfsborgs sjukgymnast. Ja. Gudjonsson kliver av. Efter den här bollen. Vilka lag som byter in och vad det som kommer in. Ibland tycker man att det är skönt. I det här fallet tycker man att det är jobbigt. Tror jag. Avbrytning av Gravius åt andra hållet. Vargas. Bollen är bra. Offside. Ja. Upojevic. Bra gjort. 3-mot-3 läge om man sätter den här bollen framåt. Noah Söderberg där för att skära av frammarschen. Fortune Bassi kan vända. Peidou. Ah, Holmén missar mottagningen lite grann och då kan inte. Där vi passar de så duktiga Elfsborg att försvara. Bromsat upp Degerfors att komma till anfall. Ja, fram tills nu och så är det direkt slarvigt. Nu är han lite nära som pekar direkt och där var bollen. Då blir det heller inga protester. Nej, ska man istället för att berömma området. Trängseln är monumental. Läget dök upp för Gvargis som klackar in den och så är det ingen där.